Ja, jag skulle säga det är 2 år sedan jag har kunnat vara den John Guidetti som jag vet att jag är. Liksom. Tja! Bra, själv? Jättebra, kul att se dig. Detsamma. Det är något speciellt med att möta John Guidetti. Fråga vilken motståndare som helst på planen. Eller vilken journalist som än vill fråga vid sidan av. Vi har inte träffats jättemånga gånger, men vi har setts under lång tid. Jag vet inte, vi kanske träffades första gången jag var 15. Liksom. Ja, någonting sånt. Ja, och jag menar, i grund och botten så har jag alltid varit mig själv. Jag har sett honom morgonträna med pappa Mike på Stora Mossen. Och han har gästat mig i tv-studion. Alltså du gnuggade ju som fan. Och jag kommer ihåg till exempel när något inte 100% satt. Då var du så här, fan vi måste höja oss och... Den här gången ses vi när en ny säsong precis ska dra igång. Och då han äntligen känner sig frisk och stark. Men var är han? Hur mår han? Och vart ska han? Snart en 33-åring som är lite vid sidan av snarare än mitt i prick. Han som precis för 10 år sedan stod längst fram då U21-orna bärgade EM-guldet. En tid då allt var möjligt och alla andra kunde gå hem. 29 landskamper, 5 länder och ligor senare är han spelaren som nu försöker ta samma plats på planen i Allsvenskan som han alltid gör vid sidan av. Här är 11 personliga frågor om då, nu och sen. Det är ju alltid något speciellt att möta John Guidetti. 11 frågor. Yes, vi kör. Som kommer att... Vad snabb du var. Bra. Då börjar vi med läget. Hur är det? Det är fantastiskt faktiskt. Det är jättebra. Alltså, för första gången på länge så känner jag liksom... Jag har inte ont någonstans. Jag tycker det är kul att stanna kvar och träna extra. Du frågade om jag hade använt gymmet som jag ligger här bakom. Och det gjorde jag på lediga dagen. För att jag ville gå ner och köra ett pass till. Och jag menar, det var länge sedan. Och det är otroligt skönt att bara känna... Det är ju sporten man älskar. Alltså det är liksom det här man har gjort sedan man var en liten pojke. Och någon dag kommer det ta slut. Och jag var orolig att det skulle ta slut tidigare än vad jag hade hoppats. Men nu ser jag lite ljus i tunneln. Och jag får fortsätta göra det den lilla pojken drömde om att göra och sparka på en boll. När kunde du senast säga det gör inte ont längre? 2 år sedan kanske. Alltså det är jättesvårt när man... Att vara John Guidetti till max är att kunna gå runt och snacka skit. Vara jobbig att möta. Springa, ta mig fram till olika ytor, skapa målchanser. Och jag menar när du inte ens kan prata skit mot motståndarna för du måste fokusera på att ta det från punkt A till punkt B på 10, som är 10 meter utan att man tänker att det här kommer göra jätteont och jag vill inte ta den här löpningen, jag tar den bara om jag kan och man kan inte träna så mycket som jag vill träna och så vidare. Så att, jag skulle säga det är 2 år sedan jag har kunnat vara den John Guidetti som jag vet att jag är. Liksom. Måste du hålla en viss klass för att behålla kaxigheten också? Känner även du det? Ja men såklart, absolut. Det är svårt att när man inte kan prestera eller när man inte ens kan fokusera på att springa utan att liksom, det ska ju komma per automatik egentligen. Utan springa borde ju inte göra ont. Utan när man måste fokusera på det mer än att spela fotboll då har du ett problem liksom. Alltså jag hoppas och tror bara att det ska fortsätta gå uppåt som det har gjort för AIK och för egen del. Och jag menar, jag vet att om jag får vara frisk och om jag får fortsätta träna kontinuerligt och spela matcher kontinuerligt så vet jag att det finns fotboll där inne. Och jag tror att jag kan vara ett starkt bidragande till att hjälpa laget att gå bra. Liksom. Snackar vi guld? Alltså jag har alltid varit en kille som drömmer stort och drömmer mycket och kanske lite dum i huvudet. Så jag menar, jag tror att allt är möjligt. Jag menar, jag vill vinna varenda fotbollsmatch jag ställer upp i. Jag tror inte det är någon person som kliver in på Monopolfredag och tänker så här, fan om jag kommer 2 idag, det hade varit så jävla grymt liksom. Så jag menar, sen kommer inte alla vinna och vi kanske inte gör det, men vår målsättning är 100% att vinna.
Alltså personliga mål, det är att kunna vara uttagningsbar till varje match. Varje match kunna vara där och känna mig fräsch och känna mig fit. Och bara kunna, för då vet jag att resten kommer. Och jag menar, jag tror aldrig man ska jaga målen eller jaga assisten eller jaga sånt där. Utan jag menar, om man hjälper laget och man kan vara där och man kan bidra, då kommer resten. Om laget är bra, då blir jaget också per automatik bra. Och det är då du mår bra. Hur har du då mått de här senaste 2 åren där du inte har kunnat prestera som du vill? Ja, men det har varit tufft. Alltså jag menar, flytta hem har varit mycket tuffare än vad jag någonsin kunde tro. Du vet, det blir ett ljus på dig på ett annat sätt. När du spelar i La Liga och de har Messi och Cristiano Ronaldo och grabbarna att kolla på, då är det lugnt om man missar någon match. Liksom. Det läggs inte så mycket fokus på det. Men här går jag till Ikea så blir det en snackis. Och det är väl inte så van vid. Även om jag alltid har varit i rampljuset hela mitt liv, så har det varit på distans. Nu har det kommit mycket närmare. Vad jag än gör så blir det en snackis. Och det är något jag inte var van vid. Så jag har mått fruktansvärt dåligt. Och då är det viktigt att ha människor runt omkring sig som finns där för en. Och det har jag verkligen haft. Kan vi dra ner smilbanden och du berättar lite mer om hur du har mått? Kan du utveckla det? Ja, men det har varit dagar, det var riktigt tufft. Men till och med det kom till en punkt där det var tårar. Liksom. Det kändes jobbigt. Och du vet att konstant få läsa hemskheter. Och jag brukar vara ganska bra på att liksom skrubba av med dem. Men när det har påverkat till och med mina barn, min fru, de människorna som betyder mest för mig, att de får höra det ena och det andra om det är deras pappa och de får utsättas för saker på grund av mig, då tar det på ett sätt som är jobbigt och berör en på ett fruktansvärt sätt. Du har ju hört mycket, fått läsa mycket om dig, men du har också sökt uppmärksamheten och utmanat den genom åren. Vad är det som har tagit så hårt den här gången? Vad är det som har varit värst? Nej, men det är som man säger, det blir mer påtagligt. Alltså jag menar, om det skrivs om en i spansk media, så har de annat fokus. De lägger mer fokus på andra människor. Jag menar, nu har fokus riktat väldigt mycket på mig. Jag tycker om det, absolut, men jag kommer inte ändras heller. Och man kan säga att jag har dragit till med det. Hur då? Genom att vara mig själv. Jag är John Guidetti, jag har varit mig själv. Jag vet inte, vi kanske träffades första gången när jag var 15. Liksom. Ja, alltså, någonting sånt. Ja, och jag menar, jag känner igen dig. Ja, alltså förstår jag menar. Du skulle inte säga så här, men gud, det var en helt annan John idag. Eller vad det är. Klart man utvecklas som människa, men i grund och botten så har jag alltid varit mig själv. Och jag kommer aldrig försöka liksom linda in det för någon annans skull. För då blir ju själv konstigt. Jag måste ju vara mig själv liksom. Och sen så kommer ju människor ha åsikter om mig och tycka saker. Men jag tror och hoppas verkligen genuint att om du går in och frågar alla människor som genuint känner mig och har träffat mig, om de har ett ont ord att säga om mig, så skulle jag bli väldigt chockad. För att jag försöker alltid komma från en plats av kärlek, värme och bry mig om människor. Och jag menar, sen att jag är lite kaxig kanske och tror på mig själv och under spelets gång visar en viss attityd och säger vad jag tycker och tänker. Jag vet inte om det gör mig till en dålig person. Det gör väl bara någon med en åsikt, någon med en liten karaktär kanske. Och det hoppas jag att vi får fram fler av. Att möta John Guidetti är det inte bara att träffa den där killen som nu är äkta man och tvåbarnspappa. Det är att sitta ner mitt emot en totalt anti-svensk idrottsmentalitet. Han är en annan sort, som blågul sportpublik väldigt lätt skulle kunna omfamna helt för det öppna, raka, hjärtliga. Men det är ju ett sätt som många fortfarande har svårt att ta. För att han är en som är alldeles för mycket. Lite för ofta. Hur många gjorde jag igår? Igår? Ja. Igår var en gammal dag. Vadå en gammal dag? Ja. Du gick ju till tränaren innan bara, snälla får jag vara i Johns lag? Får jag vara i Johns lag så jag får vinna? Du är gränslös. Vi kan gå in på det, omgivningen. Hur påverkas du egentligen av omgivningen? Hur viktig är den? Omgivningen är jätteviktig. Alltså jag tror jag menar i alla sammanhang. Alltså jag menar livet är inte en enmansshow även om man vill tro det. Alltså, och sen så kan du bryta ner det till mycket mindre saker. Det är som hemmet. Alltså har du inte ett fungerande hem så kommer det inte må bra. Liksom. Barnen ofta som växer upp i trasiga förhållanden växer upp och har det tuffare än barnen som växer upp i bra förhållanden och så vidare. Har du ett fotbollslag, det är väldigt sällan du kommer se en skyttekung som spelar i laget som åker ur. Du kommer ofta se en skyttekung i ett lag som vinner SM-guld eller ett lag som vinner Premier League eller La Liga. Och du kommer ofta se han som vunnit Ballon d'Or antingen varit ett lag som har vunnit VM eller vunnit EM eller vunnit Champions League.
Så jag menar, jag tror att någonstans omgivningen kommer alltid vara otroligt viktig. Var du än befinner dig i alla parametrar i livet. Så att skaffa dig en bra omgivning, det är A och O. Men vi som är en bit ifrån, även vi som har träffat dig några gånger sedan du var 15 ungefär då, får ju uppfattningen av att du ruskar av dig vad som helst. Men jag gör ju det till slut. Jag är ju bra på det. Alltså det är som att jag vet inte om det har med mina upplevelser i livet att göra, men någonstans har jag valt att se glaset hela tiden halvfullt. Alltså jag menar, det är så här, må vara att människor pratar skit om mig, må vara att jag är skadad nu och må vara att en läkare säger att jag aldrig mer kommer kunna spela fotboll, men jag är tillsammans med mitt livskärlek, vi har 2 vackra barn, vi bor i ett hus, jag kan äta 3 måltider om dagen, jag har fina vänner runt omkring mig, jag har fått spela på de största arenorna, göra ett mål mot de största spelarna i världen. Jag menar, så det är så mycket man kan välja att vara tacksam för, istället för att se att okej, nu gick hälsenan av, nu ligger jag här, alla snackar skit om mig och säger att jag är en misslyckande. Så jag menar, jag försöker alltid vända på det och se det. Sen tror jag någonstans, absolut, jag sitter inte och säger att man inte får tycka synd om sig själv, för då kan man alltid jämföra med människor som har det värre. Du har 100% rätt att tycka synd om dig själv, tycka livet är piss. Jag är en av dem som gör det också. Och bara grotta ner mig i soffan och tänker att nej, skit är allt. Men du får göra det en liten stund. Det finns sådana stunder. Ja, det finns sådana stunder, men problemet är att du kan inte få det till en helhet. Utan sen måste du säga, okej, nu har jag tyckt synd om mig själv. Hur ska jag ändra på det så att det inte ska vara så här mer? Hur ska jag ta tag i det? Hur ska jag kunna göra en skillnad? Och det är där någonstans att du kan få lägga dig ner, tyck synd om dig själv, men sen ställ dig upp och så kliver du ännu hårdare. Har omgivningens krav på dig varit speciella? Det var dussin år sedan ungefär, det var stora banderoller med dig på bild och tronföljaren var född. Ja, men så absolut. Påverkade det? Det har absolut påverkat allting. Jag menar, det är bara att kolla på... Det är bara att kolla. Människor sätter upp hela tiden nivåer för människor och sen så värderar de det utifrån det. Oavsett skador, oavsett situationer, oavsett allt som händer i livet, så kommer du alltid bli värderad efter det. Jag menar, det får man bara köpa, och jag har inga problem med det. Människor får tycka och tänka som de vill. Dagen kommer då jag kommer berätta min sida av det, vad jag har gått igenom. Ja, varsågod. Ja, men det kommer ta för lång tid. Jag menar, det behöver jag sätta mig ner och bara kan göra på något sätt. Få lite distans till. Ja, få lite distans till någon gång när jag slutar. Så att jag menar, men det är som sagt, alltså folk kan kritisera Messi när de åkt ut i en semifinal och säga att han är sämst i världen och han är katastrof och han levererar inte, och han har väl gjort över 60 mål den säsongen och alltså jag menar, så förstår jag menar, så att det som skulle vara världens bästa säsong för 99,999% av befolkningen är under all kritik för Leo Messi. Och jag menar, om folk kan klaga på honom ska de inte kunna klaga på mig som är en lilltå av vad Leo Messi är. Ja, vi har film för en längre berättelse nu också. Ja. Du kan höra av det när det finns mer tid nästa gång du känner för att verkligen knyta ihop säcken. Men det är ändå omgivningens bild av dig hänger ihop med både din käft där och prislappen. Du är dyr för AIK. Tycker du att du har presterat utifrån prislappen? Men det är det här jag undrar också. Är jag dyr för AIK? Ja, men det kostade klubben totalt sett 30 miljoner. Ja, jag vet inte om jag håller med om att jag är dyr för klubben. Alltså, Okej. Nej, det är det jag säger. Ja. Men skit i pengen. Ja. Gör du rätt för vad du kostade AIK och vad du kostar kontinuerligt i drift? Både inköp och drift. Alltså att jag varit skadad och inte kunnat spela, absolut inte. Så självklart, men det är ju också en del av fotbollen. Varför blev jag skadad? Jo, jag spelade när jag sa att jag hade ont och inte skulle spela. Så att, jag menar, det finns 2 sidor till det myntet också. Jag menar, det är, om jag ligger sjuk och har corona och säger att jag inte kan spela och sen spelar ändå för att jag vill hjälpa laget för att man bryr sig. Och sen så åker man på en skada på grund av det och sen säger man att man har ont och vill vila, men man får inte vila för att man ska hjälpa laget, och sen så blir det värre och så värre och värre. Så jag menar, ligger ansvaret bara på mig eller ligger det på att man bryr sig om en klubb och man bryr sig om en förening och man är inte villig att säga nej för att man vill hjälpa till, och sen sätter man sig själv i en sämre situation. Och sen, ja, jag vet inte, du slängde med någon siffra där som inte jag känner igen, men vi säger... Det är en allmän utspridd medieuppgift. Ja, som inte stämmer någonstans. Okay. Jag vet att jag kostade AIK 0 kronor att signa i transfersumma.
Det skulle jag säga är väldigt billigt. Jag vet att vi nu signar spelare för 10 miljoner. Andra lag signar spelare för 15 miljoner. Häcken signade väl någon för 20 miljoner. Så jag menar... Och sen efter det så ska ju de få sign-on och de ska ha lön och de ska ha allting plus de där 10 miljonerna eller 15 miljonerna eller 20 miljonerna de redan har betalat. Och sen ska de ha lön också. Så jag menar, är jag så dyr? Nej, det tror jag inte. Och jag menar, fotbollsspelare kostar. Jag vet inte vad Real Madrid betalade för Eden Hazard. Nej. Eller vad Ali Lall betalade för Neymar. Så, och han spelade väl 6 matcher och gjorde 2 mål eller något sånt där. Så jag menar, men du bubblar här nu av känslor och siffror och glosor om dig i förhållande till vad det nu är för prislapp. Ja, men för mig blir det någonstans också så att det är så här, det finns ju 2 sidor av varje historia och det var ju inte ett pengaflytt för mig att välja att gå hem till AIK. Alltså det var inte jag som valde att okej, nu ska jag tjäna mycket pengar och gå hem och spela i AIK. Alla som vet och kan fotboll vet ju att Allsvenskan är förmodligen den liga man tjänar minst pengar att spela i. Utan det för mig, och spela i La Liga och ha det CV:t jag hade, det var inte direkt brist på möjligheter att gå någonstans där jag kunde tjäna 10 gånger mer, 20 gånger mer, 30 gånger mer. Varför blev det som det blev då? Och vad blev det inte? Det är spännande. Men det var ju för att jag har en kärlek till AIK. Jag brinner för klubben. Jag älskar klubben och jag har haft en dröm sedan jag var liten. Det finns en intervju när jag är 15 år gammal som säger en dag vill jag spela derby för AIK och göra mål. Jag har spelat 3 derbyn och jag har gjort 3 mål. Så jag menar någonstans... Ja. Vad tackar du nej till förresten? Det fanns jättemånga alternativ i olika exempel? Länder. För det är spännande att höra. Mexiko till exempel. Det hade varit ett äventyr. Det hade varit ett absolut äventyr. Jag tackar nej till massa saker men som hade genererat massa mer pengar. Men för mig, jag lyssnade inte ens på någonting fast min agent ville prata. Det fanns till och med klubbar i Sverige som var villiga att betala betydligt många fler kronor än vad AIK ville betala. Så att jag menar, för mig har det aldrig handlat om pengarna, utan för mig var det, om det var en uppoffring för AIK så var det en 10 gånger så större uppoffring för mig för att jag ville spela i AIK. Känns det orättvist hela tiden att behöva hålla på med den här ekvationen? Nej, men alltså jag vill bara att människor inte ska fatta att det var inte så här att okej, men nu flyttar vi hem till AIK och nu ska jag tjäna så jättemycket pengar, mer än vad jag någonsin tjänat i hela min karriär och så kan jag bara chilla sen. Utan det är överlägset minst det jag har tjänat i hela min karriär. Jag har aldrig tjänat så lite som jag tjänar när jag spelar i AIK. Utan spelar i AIK gör man inte för att man vill tjäna mycket pengar, utan spelar i AIK gör man för att man brinner för klubben. Och annars hade man kunnat vistas på andra ställen. Så jag menar, jag fattar att AIK vill att jag ska spela mer och lita på mig. Jag kommer inte hem för att ligga på en strand i Saudi och bara ta det lugnt. Utan jag flyttade hem för att jag ville spela fotboll och för att jag brinner för AIK. Och det är det som någonstans blir irritationen. Att jag drar av min hälsena är inte någonting som jag vill, utan jag vill ju spela. Rak rygg, högt huvud. Eller vad är din styrka? Styrka är aldrig ge upp. Att fortsätta gnugga, som vi pratade om innan. Att oavsett vad man hamnar i för situation, att ställa sig upp och fortsätta. Inte låta någon berätta för dig vad du kan och inte kan göra. Jag menar, jag tror alla sa när jag drog av hälsenan nu senast, men det är väl sista gången vi ser John på en fotbollsplan. Det är väl sista gången vi har sett honom. Jag tror om du frågar de flesta AIK-arna vad deras starkaste minne är från förra året, oavsett hur mycket jag spelade eller hur lite jag spelade, så tror jag att i alla fall några stycken skulle svara att det är derbyt mot Hammarby. Där vi vinner med 1-0 i 92 minuten. Och då faktiskt råkade det vara jag som gjorde det. För alla de som sa att han kommer aldrig mer spela en fotbollsmatch, till att sen kanske säga att det är mitt starkaste minne från förra året. Så någonstans är... Alltså, och det är det jag menar, någonstans, man kan säga vad man vill om John Guidetti, men någonstans när du pratar om de stora tillfällena så kommer jag vara inblandad. Så jag menar, ett helt allsvenskt år kan gå och alla kan göra 1000 saker, men när du ska sätta ner en sak som har hänt som kanske stod ut lite extra för en AIK-are, så kommer jag förmodligen vara inblandad i den situationen. Det är de riktigt stora som pratar om sig själv i tredje person. Det har jag gjort här i liten, men jag tycker det är bara, det älskar jag. Jag älskar det också på sätt och vis. Ja. Super Guidetti, är det också en svaghet i allt? Nej. Alltså, fan, det var ju till och med tränarna i La Liga kallade med det. Så fan, de har ändå spelat i Barcelona, vissa av dem. Så att det... När har du känt
Jag känner att du tvivlar. Det kommer stunder när man tvivlar på sig själv hela tiden. Det är också en del av att vara människa, jag tror. Även Super Guidetti? Även Super Guidetti. Jag tror till och med Messi är det, och Cristiano Ronaldo och Neymar och alla tvivlar på sig själva ibland. Vad tänker du då? Nej, men de är människor. Det är det man... Ja, men du? Jag. Vad jag tänker för att komma ur det. Men det... Ja, eller vad tänker du när du känner tvivel? Jag känner att jag kan känna fan, skit, varför blev det så här? Borde gjort så istället. Det här kommer inte bli bra, jag måste göra så. Alltså det grubblas och det är 1000 tankar i huvudet. Och jag menar någonstans, precis som vilken människa som helst. Bara för att du är fotbollsspelare och folk kollar på dig på tv så är du gjord av samma kött och blod precis som vem som helst. Du kan också ha jobbiga dagar, du kan grubbla över dig själv, du kan tycka att du inte är tillräckligt bra, du kan tvivla på dig själv precis som du säger. Och jag tror att där är vi alla människor. Och skillnaden är väl att folk som lyckas med någonting, så folk som lyckas, det är de som kan slå bort de här tvivlarna och lägga dem åt sidan och ta nästa aktion och försöka bara göra bättre ifrån sig i framtiden. Vad är enskilt viktigast, om vi tittar långt, långt bakåt, till dina rötter, var de nu är, i Afrika eller i Bromma? Eller, vad enskilt i uppväxten är viktigast i din personlighet? Nej, men det är väl kärlek och värme. Alltså någonstans om du gör allting med kärlek och värme så kommer det bli bra. Och vem gav dig det? Ja, men jag skulle säga det är allting alltså. Det är så många parametrar som spelar in. Jag är tillsammans med tjejen jag gick på balen med när jag var liten. Alltså vi är 2 vackra barn ihop och vi har fått dela hela min fotbollsresa, vår fotbollsresa, vårat liv har vi fått dela tillsammans. Jag hade fantastiska år i Afrika där jag fick se andra kulturer, andra människor. Jag flyttade tidigt utomlands. Jag har haft människor runt omkring mig som har stöttat och backat mig. Och jag menar någonstans så allt det här tar du med dig och samlar ihop. Så jag menar jag har bott i 7-8 olika länder. Jag pratar olika språk. Jag har sett olika kulturer. Jag har träffat olika människor. Och allt det här bygger mig som person och gör mig starkare. Och jag tror aldrig man är färdig. Jag tror hela tiden, både som fotbollsspelare och som människa, du kan alltid utvecklas, kan alltid bli bättre. Och ska sträva efter att bli bättre. Men jag tror jag är en god bit på vägen. Och jag känner mig trygg i mig själv på ett annat sätt. Och jag vet vad jag vill och jag vet vad jag kan. Och, så att tvivlen blir mindre och mindre och glädjen blir mer och mer. Vad bra. Alltså det är många som öppnar dörrarna, men sen stänger de dem igen om du inte är där och stoppar in foten emellan. Så jag menar, det är jättemånga människor som man behöver tacka som har öppnat en dörr. Men jag menar, Zlatan back in the day. På vilket sätt och när? Nej, men han visade på något sätt att man kunde säga vad man tyckte och tänkte. Man kunde vara kaxig, man kunde ha lite den här osvenska stilen och säga att vet du, jag vill bli bäst. Jag vill spela i La Liga eller jag vill spela i Premier League eller jag vill vinna skytteligan eller jag vill vinna U21-EM eller jag vill... Och det var liksom inte okej innan, kändes det som. Utan då var det mer typ såhär, jo men det är roligt att spela och jag hoppas att vi får delta och alla får spela lika mycket, hoppas jag är bra. Och han var väl den som sparkade in den dörren på ett sätt som fick alla andra att vara såhär, shit om han kan då... Och han blir älskad för det. Och direkt i relation till dig då? Gjorde han det också direkt till dig? Absolut. Alltså jag menar, jag kommer ihåg min landslagsdebut. Jag fick liksom sitta där och spela med honom och se honom. Och det var någonting som gav mig en motivation och en hunger som var helt sinnessjuk. Så jag menar, det är självklart en av mina mäktigaste stunder att få spela i landslaget tillsammans med Zlatan som är våran främste genom tiderna. Det är ingen som kan ta ifrån mig det oavsett hur mycket de vill skriva skit om mig. Så att, Hur blev det med landslaget? Det är 10 år sedan i sommar, EM-guldet. Ja, absolut. Ja. Och vad är det? Det är... Nej, jag debuterade 2011 eller 2012 i A-landslaget. Så det är också ganska länge sedan. Så jag menar, det är många år. Mycket fina minnen med svenska landslaget. Alltså jag har ingenting negativt att säga om svenska landslaget. Jag fick spela en kvartsfinal i VM. Jag fick vinna U21-EM-guld. Jag fick ta mig till 3 mästerskap. Kvalificera mig för det 4:e, men det fick jag inte spela. Det var covid och sen skador och allting. Så jag menar,
Jag är fortfarande 100% i alla kvalen jag har varit med i. Vi har aldrig någonsin misslyckats att ta oss till ett mästerskap när jag har varit med. Som bäst en kvartsfinal i ett fotbolls-VM mot England. Fick spela det. Det drömde man ju om när man var liten. Så jag har så mycket att tacka landslaget för. Och jag hade fantastiska tider och fantastiska relationer där. Många vänner. Du nämner stora namn längs vägen. De en bit bort, även om du har varit i samma liga och sådär, och Zlatan. Så finns det någon eller någon fortfarande som är fortfarande förebilden? Alltså, jag vet inte. Alltså, nu är mer typ mina förebilder, det är min fru liksom. Min fru, mina barn, det är mina förebilder. De jag ser upp till på ett sinnessjukt sätt, om jag ska vara helt ärlig. Sen fotbollsspelare, Messi, när det kommer till fotbollskapacitet. Alltså när jag spelade mot honom så pass många gånger så insåg jag att det finns ingen som honom. Det är helt absurt. Det är sinnessjukt. Alltså vad han gör på en fotbollsplan. Så jag tror, med eller utan kycklingskada hade det fan blivit tufft att få den där guldbollen. Alltså, för att det är, jag tänkte avsluta med den. Ja, men det han besitter är ju fan helt sinnessjukt. Så att äter du kyckling fortfarande? Det var det jag tänkte avsluta med. Fortfarande. Man måste living on the edge. Alltså, så jag käkar fortfarande kyckling. Som du lagar själv också? Ja, jag tror på mig själv. Alltså. Vad säger man? Tror på sig själv. Man lär sig av misstagen. 100%. Ska inte grubbla. Och lär sig av misstagen. Lär sig av misstagen. Annars, värsta motgången? Men jag skulle säga att summera nästan alla skador. Alltså jag har varit borta nästan 6-7 år från fotbollen med olika skador. Knäoperationer, axeloperationer. Många skador som jag inte kunde påverka. Väldigt få typ muskelbristningar och sånt. Men du vet, när en hälsena går av, det är inte så mycket du kan göra åt saken. När axeln sticker ut ur tröjan, det är... Du fattar ju själv, du är en kyckling. Ja, exakt. Det är det. Vad är moroten då? Du håller fortfarande på, du är 33 i vår. Nej, men man fortsätter jaga kickarna. När är det som bäst? Nej, men det är avgöra derby. Vinna SM-guld är ju drömmen. Det är ju så. Det är vinna derbyn och vinna SM-guld. Det är liksom att vinna saker och att vinna derbyn. Det är liksom att göra mål. Alltså det ger en sån kick i kroppen som den ruschen kommer man att ha svårt att ersätta efter man slutar. Avslutningsvis, du är inne på slutet någonstans, men finns det fortfarande en dröm kvar? Drömmarna finns kvar, drömmarna kommer alltid finnas där. Sen, vilken är det då? Ja, men det är ju SM-guld, 100%. Att vinna ett SM-guld med AIK hade varit en jättestor dröm för mig. Och om det inte sker i år? Som sagt, det får vi se. Alltså, vissa drömmar de finns där och man hoppas att de slår in. Vissa kanske inte gör det. Någonstans så är jag så här, jag tar varje dag som den kommer. Jag tittar inte för långt fram. Just nu mår kroppen jättebra, peppar. Men man vet aldrig. Ja, eller metall, eller vad det nu är. Där tar vi i trä. Så man får se helt enkelt vad som händer. Men man får hoppas på det bästa. Om tar man dag för dag och gör sitt yttersta så kommer man alltid kunna se sig i spegeln och säga, vet du vad John, du gjorde allt du kunde. Och kommer någon och klipper mig i knähöjd så att knät flyger åt 2 olika håll. Vad ska jag göra åt saken? Förstår jag menar? Så att man vet aldrig vad som morgondagen kommer ge. Utan man får försöka njuta till max av dagen man lever nu och fortsätta drömma och göra så gott man kan. Det var 11 frågor. Tack för alla svar, John. Tack så jättemycket.